I Provence är himlen blå, där är havet alltid blått. I Provence är havet blått, där är himlen klar och blå. Vad sitter du och läser? Kamelia damen. Jag aktar för de lätta damerna i dessa tider. Skål på det. Där blir alla sorger små, där blir livet ljust och gott. Har du förstått? Har du förstått? Oj, satan. Aldrig grått, där är dagen aldrig grå. Där är livet aldrig grått. Har du förstått?